under 90-talet och fram till nu så har det ju blivit jäktigare, stressigare hos oss här på Årsta. Det händer väldigt mycket hela tiden. Det är, ibland så är det svårt att hänga med. Det är mycket krav från alla håll. Det var ju två saker som kom efter varandra. Det ena var ju avregleringen och direkt efteråt så kom ju bolagiseringen. Och bägge de här sakerna har naturligtvis fått effekter. Vid bolagiseringen så ville man ju då försöka försämra villkoren för de postanställda med utgångspunkt ifrån att nu fungerar man på en marknad som såg annorlunda ut. Man var inte längre statsanställda. Och det där lyckades vi hålla igen hyfsat ifrån den fackliga sidan, så det blev inte så stora försämringar. När det gäller avregleringens effekter så är det kanske svårare att göra en exakt bedömning på det. Alltså avregleringen kontra det rationaliseringstryck som sattes på de anställda i posten och tror jag på samhället utanför också var ju väldigt hårdhänt under 90-talet och in på 2000-talet. Och det innebar ju då att det idag i produktionen är ett betydligt hårdare klimat än vad det var för ett antal år sedan. Efter 4 år på posten som vd för posten har postens vd Lennart Grabe lämnat sin post. Trots att han under hela sin tid på posten som vd för posten varit den allra största förespråkaren för att man inte ska kunna lämna sin post på posten. Sen är det här med arbetsmiljön som det är ju det här bullret som är och det hårda golv och sånt där som man liksom inte. Vi hade bättre lokaler i Klara på sitt sätt än vi har nu. Och jag tror att arbetsgivaren inte är så väldigt intresserad att förbättra det hela. Vi har fortfarande de här stänggolven och det är många som har tyckt att man borde göra någonting åt det. Det har blivit mera industri och vi kanske har mindre att säga till på ett sätt än förut. Jo, vi har fått flera chefer. Det är mycket hierarkiskt byggt organisation. Och ja, det är svåra ju att vi ska nå fram med våra frågor och att det blir någonting. Det är fler och fler chefer som vi har. Och jag vet inte hur motiverad det är. Jag tror att posten skulle spara väldigt mycket pengar om de skulle titta lite närmare på det. Jag har jobbat rätt länge inom posten, sedan 73. Och har kunnat följa förändringar som har skett i vår vardag, så att säga. Vardag på arbetsplatsen. Och anser själv att det är väldigt viktigt med stämningen, vilken stämning vi upplever när vi utför arbetet. Det är ofta avgörande om vi trivs med arbete, om vi utvecklas som människor, om vi är kreativa, om vi bidrar till produktivitetsförbättring. Just denna mjuka aspekt av vår vardag där vi helt enkelt upplever oss själva i ett slags sammanhang, i en grupp, i en arbetsgrupp där vi tillsammans med andra utför arbetet. Och tidigare hade vi en mycket positiv stämning bland anställda i personalgruppen. Vi trivdes ihop, det var en slags solidarisk stämning, det var mycket skämt och vi arbetade intensivt, men det var ofta en mycket trevlig stämning och många av oss av det skälet har stannat kvar inom posten för att just den här trivseln har gjort att vi
upplevde posten som en verkligen mångkulturell arbetsplats där man mötte inte människor, inte bara människor från hela Sverige med många olika intressen och inriktningar, men också många av oss är invandrare som kommer från många olika länder, och det var ett fantastiskt möte, mångkulturellt möte med andra människor och en källa till, ja, till kunskap om världen, en slags utbyte som många av oss fascinerades av. Och där tycker jag att strävan efter lönsamhet som har blivit så viktig efter bolagiseringen har fått med sig att det att arbeta i grupp och gemensamt utföra arbetet, att bejaka varandra, att bekräfta varandra, vara positiv i grupperna, kommer förlorar i betydelsen, utan det blir kanske ibland viktigare att profilera sig, att vara bättre, duktigare än den andra, än den som man arbetar med. Man börjar tävla med varandra och ibland tävlar med kanske lite negativa medel, det vill säga att man kritiserar varandra, att man hittar fel hos varandra, att man på något sätt är inte lika bekräftande och generös i sitt förhållande till andra människor. Att det viktiga blir bara att lyckas själv, så att säga, lite mer tänka bara på sig själv. Det blir mindre folk som jobbar men mer att göra, kan man säga, och i sin tur skapar ju en slags stress, kan man säga då. Hos arbetstagarna har det blivit mycket osäkerhet, va? Så det blir mer miljömässigt. Det psykosociala arbetsmiljön har blivit mycket försämrad. De pekar på att det är så lite post och det minskar hela tiden. Va? Då klingar det rätt dåligt om man ska börja hyra in folk. Så det är rätt märkligt. Va? Efter avregleringen då så dök det ganska snart upp ett antal entreprenörer runt om i landet. Jag tror att som mest så var det ungefär 100 lokala postoperatörer. Men ganska snart så visade det sig att postmarknaden, det är egentligen ett naturligt monopol. Och det visade att de här entreprenörerna hade svårt att få lönsamhet i sin verksamhet. Även City Mail fick ekonomiska bekymmer och gick i konkurs. Men fick nytt aktiekapital och startade om. Och blev en konkurrent till posten på de lönsamma delarna. City Mail har ju specialiserat sig på företagsposten. Och företagsposten är ju den mest lönsamma posten även för posten. Och det innebar att här blev det en rejäl priskonkurrens inom det området. Och det innebär nog, kan jag påstå, att de stora företagen var de som tjänade på avregleringen, medan däremot privatpersonerna inte tjänade någonting på den. Ja, generellt så kan det nog ha fått vissa negativa konsekvenser i kommun och service. Sen vad det gäller posten så har väl fått en del oanade effekter, att vi arbetar med något väldigt högeffektiv inre ekonomi som kan vara väldigt skadligt för personalen. Vänta, det kan bli stopp här. Så. När det gäller Socialdemokratiska partiet så hade man ju två uppfattningar när det gällde posten. I början så hejade man ju på avreglering, men så småningom när man kom till bolagiseringsbeslutet så sa man ju nej. Va? Och det var ju faktiskt då så att det var Nydemokrati som blev vågmästaren i den frågan. Det fanns ett syfte till att de var statliga, och det var väl att marknaden då inte klarade det jobbet egentligen. Det var det som var utgångspunkten för att de var myndigheter, verk och vad de var för någonting en gång i tiden. Och jag tror att det värderades inte tillräckligt väl. Det vill säga, klarar man att ha de dubbla uppdragen, att både vara lönsam och klara en ganska omfattande samhällsservice? Konkurrensen sker inte på lika villkor, därför att offentlig verksamhet har ett ansvar för verksamheten
medan de privata aktörerna inte har det ansvaret. Posten kan till exempel inte säga att vi slutar leverera post till Norrlands inland. Det skulle man aldrig tillåta. Alltså är man skyldig att göra det. Och på det området finns det definitivt ingen konkurrens. Under de första åren med konkurrens på elmarknaden så föll elpriset och under slutet av 90-talet låg elpriset på ungefär 12 öre per kilowattimme på Nordpol, alltså på spotmarknaden för el. Sen har elpriset börjat stiga. Det beror delvis på att det har regnat lite men också på att anläggningarna inte längre täcker den efterfrågan som man fick till stånd med det låga elpriset. Så nu kan vi se framför oss under de närmaste åren att elpriset kommer att vara lite högre och man kommer att bygga nya anläggningar. Den del av elmarknaden som inte är konkurrensutsatt, det vill säga den del som tar hand om elledningarna, den är istället ett reglerat monopol. Alltså det finns lagar för hur de som äger och driver de här näten ska bete sig. Men de här lagarna är ju samtidigt förenade med att det är ofta privata företag som har vinstmaximering som sin huvudsakliga drivkraft. Och då måste lagarna vara väldigt bra för att systemet ska bli samhällsnyttigt. Ja, förr hade vi ju enormt lojal personal inom den här branschen. Det var ju nästan så att såg man på väderleksprognosen där att det skulle bli snö eller regn, då tog man på sig stövlarna och lite blåst och låg nästan på pass. Efter att man nu har tittat bara på de ekonomiska bitarna, lägger ner depåer och utökar beredskapsområden och annat, så har ju, som jag uppfattar det, att det här att man viljan mot företaget, jag kan inte säga kanske så heller, men att man var ju extremt lojala och hade en stor heder, den har väl mattats av lite grann. Och man kan ju se då eventuellt konsekvenser att det är vid storstörningar också, att vi har problem och att det är problem att få ut folk alltså på samma sätt som det var förut. Vissa energislag, framförallt kärnkraften men även vattenkraften till viss del, så är ju underhåll och höga säkerhetsmarginaler någonting som är avgörande för om de här energislagen ska vara samhällsnyttiga eller bli katastrofala för samhället. Och när man har kortsiktig ekonomisk vinst som så stark drivkraft som man får med en konkurrensmarknad, så riskerar man ju att företagen minskar säkerhetsmarginalerna och tar större risker än som vore samhällsekonomiskt effektivt. Särskilt på kärnkraftssidan där man har speciallagstiftning som befriar reaktorägarna från ekonomiskt ansvar för de skador som stora olyckor ställer till med, så riskerar den här konkurrensen att vara samhällsekonomiskt destruktiv. Ja, man har ju tajtat upp organisationerna ganska rejält och man rekryterar ju inte heller i den utsträckning som vi då tycker att man ska behöva göra. Alltså återväxten är ju mycket dålig i branschen. Medelåldern är relativt hög. Förmodligen så är det så att den viktigaste aktören bakom införandet av konkurrens på elmarknad, det var de stora elkunder som insåg att den överkapacitet som fanns i elproduktionsanläggningar efter den stora kärnkraftutbyggnaden i Sverige och överdriven vattenkraftutbyggnad i Norge, att den skulle kunna frigöra el till mycket lägre priser om det blev konkurrens. Och det är också de stora elkunderna som har varit vinnarna under perioden med låga elpriser i slutet på 90-talet. En annan drivkraft bakom införandet av konkurrens, det är ju den EU-ideologi som finns inskriven i EUs grundläggande traktat, där fri konkurrens och avsaknaden av statsstöd anses vara en viktig effektiviserande kraft för den europeiska ekonomin. Samtidigt som ett minskat statligt
minskad statlig inblandning i olika samhällssektorer betyder att nationalstaterna, medlemsstaterna försvagas som nivå i det europeiska politiska systemet, och man går då mot att det blir kommuner och sen EU-nivån som blir de politiskt dominerande i Europa. Den här tanken att minska det statliga engagemanget i ekonomin, det är ju någonting som de transnationella företagen i Europa har sett som väldigt viktigt för att deras möjligheter att agera effektivt på hela den europeiska marknaden ska främjas, och deras möjlighet att då konkurrera ut lokala småföretag men också att bli mer konkurrenskraftiga på världsmarknaden. Ur miljösynpunkt så har ju konkurrensen på den europeiska elmarknaden betytt att företagen slipper alla nationella restriktioner, därför att alla medlemsstaters regeringar är ju måna om att inte genom att ställa till besvär för elproduktionsanläggningar i det egna landet få elproduktionen att flytta till grannländer. Det har alltså varit en sån här konkurrenspolitisk tävlan om att ha de mest gynnsamma förutsättningarna för företagen. Vilket har gjort att man har väldigt lite miljöpolitik på energiområdet nu. Man hade mer innan konkurrensen och den internationella marknaden infördes. Samtidigt så har ju då företagen internationaliserat sig. Stora statliga europeiska företag har köpt upp elföretag i varandras länder. I Sverige så har finska staten via Fortum köpt upp många tidigare privata elföretag. Svenska statliga Vattenfall har nu fler kunder i Polen och fler kunder i Tyskland än man har i Sverige, och har gjort stora investeringar i kolkraftverk och annat på kontinenten. Och även franska statliga EDF och norska Statkraft har ju varit inne som delägare i svenska elbolag som tidigare var kommunalägda eller privatägda. Jag har det intrycket att i Sverige nu så har vi mindre engagerade och mindre kunniga politiker på energiområdet än vi har haft på länge. För på 70- och 80-talet så var det en intensiv energipolitisk debatt, och då var det många politiker i alla olika politiska partier som byggde upp en gedigen kunskap om energisystemet. Men nu saknas den, och dessutom så finns det ju en vilseledande terminologi om avreglering som ger sken av att det inte behövs kompetent politisk styrning, medan i själva verket just en konkurrensmarknad där vinstintressena styr kräver en mycket skicklig lagstiftare som ser till att de vinstsökande aktörerna verkligen gör det som är samhällsekonomiskt rätt. Alltså, lagstiftningen idag är inte tillräckligt skickligt skriven för att nätägarna ska satsa tillräckligt på underhåll och hög leveranssäkerhet. Och den är inte skriven så att kärnkraftägarna satsar tillräckligt på att upprätthålla säkerhetsmarginaler och säkerhetsnivåer. Utan så som lagstiftningen ser ut idag så är det lönsamt för ägarna att ta större risker och ha en lägre säkerhetsnivå än vad som vore samhällsekonomiskt effektivt. Till exempel med apoteken som hon var syftet på, det var ju man avreglerade apoteksverksamheten och så skulle läggas affärer. Och vi fick ju då faktiskt 317 nya apotek. Och man tänkte, wow, det är gamla centern, det hela Sverige ska leva och landsbygden. Nej. Av de 317 nya apoteken så hamnade 244 i Stockholm. Avregleringen av apoteken har ju medfört att nu är det många olika privata bolag. Så det sker ingen samordning mellan de här olika apotekskedjorna. Nu mera är det ju så att lite dyrare mediciner har de ju inte alls hemma i lager. Det är ju jättemånga patienter som ska gå och hämta ut sina mediciner, och så får de som besked att det finns inte, vi får beställa hem, det kommer inte förrän imorgon. Dessutom har det ju uppdagats att en del apotek köper in restlager från andra, eller att de apotek säljer så att man kan få medicin som nästan håller på att bli för gammal när man går till apoteket numera. Alltså jag kan inte riktigt vara säker på när jag själv går till apoteket att den medicinen längre är förstklassig. De
finansiella marknaderna har ökat enormt mycket i betydelse. Och vi har fått en situation där de här jättelika marknaderna, kortsiktiga, lite nervösa, reagerar blixtsnabbt på olika händelser. Vi har fått ett läge där man kan säga att svansen viftar på hunden, om svansen är de finansiella marknaderna och hunden är produktion och välfärd och sysselsättning och sånt, så är det den här lilla svansen som har sån betydelse. I USA, för att ta det exemplet, före krisen så var över 40% av bolagsvinsterna i USA kom från finanssektorn. Och de bäst betalda bankdirektörerna i USA hade löner som kunde uppgå till 75 miljoner dollar om året, alltså 500 miljoner kronor i lön och bonus. Så, och, men det problemet, det var ju också att man avreglerade under en följd av år finansmarknaderna. Så de gamla hederliga bankerna, så att säga, blev som finansiella varuhus med massor med värdepappershandel och konstigheter som folk inte riktigt förstod. Och det visade sig att riskerna de tog var enorma. Och när Lehman Brothers gick i konkurs i mitten av september 2008 så avslöjades många banker som bestående av rena korthusen med massor med farliga värdepapper som blev värdelösa när kraschen kom. Och jag tror det här visar lite grann risken med att finansmarknaderna får för stor betydelse. De tänker kortsiktigt, de är nervösa, springer ofta i flock. Och det viktiga att se, tycker jag, är att den här stora finanskraschen inte var en följd av att stater hade levt över sina tillgångar, även om USA gjorde det. Men budgetunderskottet växte under George Bushs tid, men det var inte det som var huvudorsaken, utan det var de privata kapitalrörelserna som destabiliserade ekonomin. Och där finns ett problem också i eurozonen idag, så många pekar finger och mobbar olika länders regeringar och säger att titta, ni måste skära ner och ni lever över era tillgångar. Men i själva verket är ju det stora hotet idag i en globaliserad värld med internationella kapitalmarknader, det är ju privata kapitalströmmar som verkar destabiliserande. Om man inte ser det utan hela tiden tror att det bara är stater som gör fel, så att säga, då har man missat det nya med en globaliserad ekonomi i världen och med finansmarknader som har enormt mycket större inflytande än för 20, 30, 40 år sedan. Det finns politiska fel också naturligtvis. Jag säger inte att alla regeringar har skött sig bra, absolut inte. Men det gäller också att se risken med avreglerade kapitalmarknader. Om man tittar på den förändring som har skett från 70-talet och framåt, så är det ju en smärre revolution faktiskt som vi har sett. Där finansvärlden har tagit över initiativet i samhällsutvecklingen. Från politiker och faktiskt industriföretag och demokratier. Idag så är den finansiella sektorn, banker, fondbolag och allt möjligt, en mycket, mycket större del av ekonomin än vad det var för 30 år sedan. Och många av de liksom institutioner som tidigare var offentligt styrda är numera en del av den här finansvärlden. Och pensionssystemet är väl ett mycket, mycket bra och det kanske främsta exemplet på hur det har gått. Konkurrensutsättningen av järnvägen. Det började ju i Sverige redan mot slutet av 80-talet. 1988 så tog riksdagen det första steget i sönderstyckningen av den här statligt samordnade järnvägen. Genom att man då skilde på trafiken och på banan. Man bröt ut det som senare blev Banverket då, ur Statens järnvägar. Och det var för att man då skulle öppna för konkurrensutsättning. Och det här var någonting som hade diskuterats inom EU. EG som det hette på den tiden. Men inget land hade ju börjat med det här. Så Sverige var först med att genomföra detta i Europa. Och vi gjorde det redan innan vi gick med i EU. Vi nere från Småland var den första som fick lära känna på den avreglerade järnvägsmarknaden. När BK Tåg vann upphandlingen. Och det var tufft för oss. Men vi löste det genom våra avtal. För det var ju den biten vi körde in på. Vi skrev avtal med BK Tåg och lyckades lösa de villkor som fanns.
Men vi hade mycket krig även med politikerna, Mats Odell, Per Egon Johansson, hela kommunikationsdepartementet under hela början på 90-talet när avregleringen satt igång. Men så som vi såg mycket, det var både att spara pengar trodde de, och av ideologiska skäl så drev de det här vidare. Så det blir bara värre och värre. Och det är väl inne någon gång på mitten på 90-talet. Och det är fortfarande nere i Småland det mesta händer. Det är ju SJ bland annat får tillbaka någon sträcka där nere i mellan Nässjö, Jönköping, Falköping. Och BK förlorar. Och sen går det väl något år till. Och sen förlorar SJ igen. Och sen är det ju bråk om detta och det är dumpning av priser och det är konkurrensverk inblandat och skadestånd som SJ blir tilldömda för dumpning av priser. Så det har varit en riktig röra ända fram tills, ja, till 98-99, några inte åren direkt, när Citypendeln togs igång. När det blev avregleringen började känna sig upp i Stockholm. Då blev det annat ljud i skällan, då blev det liv i luckan. Och nu hade vi jobbat med det här 8-9 år på avregleringen i Småland. Och det vi kunde se här nere, det var ju mest att vad vi måste skydda, det var ju avtalet, våra medlemmar. Det var den viktigaste biten. Vi hade ju släppt den ideologiska till slut. Att våra medlemmar ska inte behöva ta stryk bara för att de ska behöva byta arbetsgivare. Så i stort sett så sket vi vem som körde tågen, vem som ägde tågen. Utan bara villkor, vad vet jag för oss. Det som vi har tappat, det är ju våra pensionsvillkor och längre semester som hade på statens tid. Det är väl en tuffa biten. Och det slåss vi om fortfarande när det gäller pensionsregler. Att kunna gå hem vid 60 år för de med säkerhetstjänst. Så det finns ju utländska exempel där man har bedrivit avregleringen längre än vad man har gjort hittills i Sverige. Även om vi är bland de bästa i världen, om man nu tycker att det är ändå bra. England var ett sånt exempel. Där man delade upp hela järnvägsförvaltningen i regionala enheter och sen privatiserade man dem. Och sen hade man entreprenörer eller underentreprenörer och underentreprenörer ner till 15 led som bedrev verksamheten. Både att köra tågen och bedriva underhåll av järnvägen. Och det slutade med ett antal dödsolyckor där massvis med trafikanter omkom. Det intressanta är att det var ju inte Margaret Thatcher som privatiserade där. Hon konstaterade för länge sedan att hon kommer aldrig att privatisera British Rail. För det var och ska vara en statlig egendom. Utan det var hennes efterträdare, Major, som gjorde det här. Och konsekvenserna blev att folk dog i stora olyckor. I Nya Zeeland så gick det så dåligt att hälften av järnvägen lades ner och på den övriga delen kunde man bara köra 40 km i timmen. Därför att entreprenörerna inte hade underhållit ett skit. Och sen var man tvungen att köpa tillbaka den. Jag känner inte igen att när jag jobbade förr på järnvägen så var det inte den höga sjukskrivningen som är nu för tiden. Den har ökat. För det har blivit tuffare. Utslagen är helt annorlunda. Det har ju blivit effektivare. Men denna svenska järnväg i förfall, den är idag föredömet för EU-byråkraterna när de diskuterar hur man ska göra med den europeiska järnvägen. Då anses svenska järnvägen vara ett föredöme. Så att det som den svenska modell som idag lanseras i Europa, det är någonting helt annat än vad vi förespeglades 1994. Trafiken i Stockholm, det är Sveriges viktigaste transportmedel för folk som arbetar. Så det är den verksamheten som man minst av allt borde privatisera enligt vår uppfattning. Och det är på grund av att hela samhället har ett intresse av att kollektivtrafiken fungerar så bra som möjligt. Och att det inte finns en verksamhet som har ett vinstintresse på det sättet att de flesta privatiseringar idag av offentlig sektor
bygger på att man har just in time, att man försöker minimera arbetskraften och försöker få ut vinsten på det sättet. Och att man saknar till exempel förarreserver, som inte, att det inte finns förare som sitter och väntar på att någon är sjuk eller att det blir strul i trafiken. Om man har minimerat den reservstyrkan, då innebär att man måste ställa in tåg. Och det innebär att på en rusningstid är ett tåg är 1200 människor som inte kommer till jobbet i tid. Och det är en stor samhällsförlust. Så att det är feltänkt att den här verksamheten ska vara någon... en verksamhet som ska ge vinst till någon enskild, ett enskilt företag. Du ser, jag började här när jag var 18. Ja, 1971. Och nu är jag 51. Så jag har ju sett hur det har blivit. Tidigare så städade mina medlemmar, när det inte var några resenärer, då var det lättare att städa och det blev rent. Idag är kontraktet formulerat att det ska upplevas som städat. Då får man städa med tryckluftsprutor när barnfamiljer och pensionärer ska åka tunnelbanan, så att de blir neddränkna av vatten eller smuts. Dessutom så räcker det inte med att städa bra. Det är inte ens nödvändigt idag. Kontraktet är formulerat så att det räcker att städa 75%, så var fjärde bänk behöver inte städas, var fjärde sittplats behöver inte städas och var fjärde kvadratmeter behöver inte städas. Och då får man inte ens spara ut det som ingår i kontraktet, utan då får man bonus. Och samma exempel är det när man ska reparera tunnelbanevagnar. TBT, som är ett dotterbolag till MTR, får extra bonus ju färre vagnar de reparerar. Så idiotiskt är kontrakten. Du vet, 2 månader efter jag började här, då ändrade de ju namn till Storstockholms lokaltrafik. Därför då håller de ju på att slå ihop alla små enheter. Nu är företaget sönderstickat igen i 1000 delar. Vi tycker att den är förskingrad av de politiker som satt i SS styrelse. Och det, ja, det är, och effekterna så har vi fått betala genom högre pensionsålder, sämre, kortare semester, sämre ersättningar för att köra tåg och så vidare. Så att det är vi som är personalen som får betala det. Jag tycker ju det har blivit betydligt sämre. Jag var 18-20 år. Ja, och började här i firman, då jobbade jag, ja, jag var här 8 timmar sammanlagt med rast och arbetstid. Sen gick jag hem. Nu är jag 51 år, har ont överallt i kroppen. Nu är jag här fan 9-10 timmar på hela tjänstepasset. Och det, på det sättet har jag gjort. Dels kan man ta tunnelbaneförarna som insåg att det fanns brister i de bärande balkarna på tunnelbanan i Stockholm. Och när de rapporterade det, då fick de en skriftlig varning och man vägrade säga någonting från MTR till SL. Det vill säga SL som anläggningsägare vet inte om att deras tunnelbanor är förenat med livsfara i vissa fall att åka. Det var först när vi gick till media och berättade det som MTR erkände att det var på det sättet. Och tog tillbaka de skriftliga varningarna. Och SL kunde sätta in åtgärder. När man kommer till en station har man ju knappt någon väntid. Du hinner knappt gå på bubb. Du hinner knappt dricka vatten. Stressen har ju ökat. Och sen till sist blir ju kanske människan så där man skiter i. Man bara gör det man ska göra och sen... Du vet, jag brukar ju säga, jag har ju sett firman har ju fungerat. Folk har ju trivs här. Jag brukar kalla det här på mitt andra hem. Man trivs ju. Nu är vi framme. Nu ska jag se, nu väntar avlösning. När man tittar på underhållet av verksamheten här på Roslagsbanan så ägs ju infrastrukturen utav landstinget genom SL
Och det är de som sköter underhållet av banan, av signaler och så vidare. När det gäller underhållet av fordonen så ligger det i ett bolag som ägs gemensamt av SL, Connex och Bombardier. Och där är vi ju från Roslagsbanan missnöjda med att man har gjort den här uppdelningen mellan trafik och underhåll. På den tiden när landstinget bedrev verksamheten så låg allting under samma hatt och vi hade en hel del samordningsfördelar när vi hade även fordonsunderhållet. Om man tittar på hur verksamheten såg ut på den tiden, den var landstingsägd. Om man tittar på hur personaltätheten såg ut, vilka kostnader som fanns i verksamheten, så kan man väl säga att idag är vi tillbaka på samma kostnadsläge som var före 98 när landstinget bedrev den här verksamheten. Och man kan väl då konstatera att de 5 åren när man skulle försöka köra det här väldigt billigt, det är ett stort misslyckande. Vi har väl lite grann känslan av att EU gärna bortser ifrån alla sociala aspekter. Man har inte samma respekt för kollektivavtal, för facklig verksamhet och så vidare, utan man fastnar gärna på de renodlat ekonomiska aspekterna. Det finns ett tryck hela tiden från EU på att avreglera inom den här gemensamma marknaden. Alltså i grund och botten spelar det ingen roll om regeringen är röd eller blå. Tågen ska gå. Faktiskt. Det är socialdemokratin som startade avregleringen och som bär ett oerhört stort ansvar att städa upp när socialdemokratin tar över makten, förhoppningsvis snart. Men det Moderaterna har gjort, det är att de har tagit bort allting på SL som är till grund för att känna till anläggningen. Det vill säga hur mår vagnarna, hur funkar järnvägsspåren och så vidare. Och vet man inte det så vet man inte när man ska reinvestera eller investera. Då är man också i händerna på entreprenörerna. Så nu har det till och med gått så långt att ansvaret att utbilda entreprenörerna i säkerhetsföreskrifter avvecklade Christer G. Wennerholm för ett år sedan. Knappt. Nu får entreprenörerna ansvara själva för sin säkerhetsutbildning. Och då ser vi här på järnvägen hur folk kommer med förfalskade säkerhetsintyg som man kan kopiera och visa upp. Så säkerheten för de anställda ute i spåren följs inte. Och de som har beställt det här vet inte om vad de beställer. Och framförallt så har de ingen funktion att kontrollera det här. Man har tagit bort 2/3 av SLs säkerhetsavdelning sedan ett halvt år tillbaka. Och då kan man ju ställa sig frågan, är då SL kompetenta att följa upp säkerheten? Och den säkerheten drabbar ju inte bara de anställda, utan den drabbar ju i slutändan resenärerna. När sprickor i tunnelbanan, när sprickor i spåren inte åtgärdas och olyckor kan uppstå, som exempelvis urspårningar, då finns det folk i vagnarna som kommer att skada sig dramatiskt. Dels är det ju så att entreprenörerna ägs av utländska företag. Hongkongbaserade MTR, Arriva exempelvis, Structum som kommer från Holland. De syns väldigt lite. Och när de syns så trampar de ju klaveret. Så när min medlem Sara var med i den olycksaliga olyckan i Saltsjöbanan, när tåget åkte rakt in i ett hus, då anklagade de henne för att stjäla tåget. Då gick de ut och hade ingenting på fötterna. EU har tagit fram sitt 4:e järnvägsdirektiv där man nu slutligen ska slå sönder alla statliga monopol och utsätta all järnvägstrafik för full konkurrens. Svenska riksdagen har sagt nej som tur är, majoriteten, dock inte regeringen. Men regeringen kan inte agera efter det här föreslagna järnvägsdirektivet. Det finns ganska lite som tyder på att det kommer att bli bättre. Risken är väl uppenbarligen tvärtom, att det måste till stora olyckor innan man börjar dra i handbromsen. Vi har haft en serie dödsolyckor där folk som jobbar inom järnvägen har blivit påkörda och dött. Vi hade en urspårning här nyligen nordväst om Sundsvall där helt enkelt spåret gick sönder. Alltså. Ett rälsbrott som gjorde att ett nattåg då spårade ur. Till all lycka så var det ingen som dog, men det var ren tur kan man säga.
bussbranschen, om man går tillbaka till det, det är väl en typisk avreglering. Många små olika bussbolag tog över och sänkte priserna och även sänkte avtal för bussförarna, för det hängde ju inte med från facket och skrev riktiga avtal som de har fått släpa med nu. Vilket har inneburit nu att det har blivit ett antal större bolag. Så det har blivit en kartellbildning istället på det här. Min studie av effekten av avregleringen som jag studerat vid Karlstadbuss under 1998-2003 visar att förarna upplever, en majoritet av förarna upplever att entreprenörens omställningsprocesser under 90-talet har haft en ensidig ekonomisk fokus och väldigt lite hänsyn har tagit till förarnas intressen och behov. Studien indikerar också att förändringsprocesserna eller omställningsprocesserna inte haft en social profil. Förarna har i väldigt liten utsträckning deltagit i beslut eller fått komma till tals i många frågor. De har känt sig osidosatta och utanför de flesta omställningar som har gjorts i verksamheten. Studien indikerar också att en tystnad har brett ut sig i samband med upphandlingssystem och den otrygghet förarna känner inför ett anbudsförlust för den egna entreprenören och övertagande av en ny entreprenör. Detta visar sig i att allt fler förare gör vad de ska enligt det formella kontraktet, undviker och säga till om arbetsmiljöfrågor och annat som arbetsgivaren kan uppleva som obekvämt. Idag domineras marknaden av fyra stora bussbolag som tillsammans äger över 50% av den totala bussparken i Sverige. Svebuss är ett av dessa företag som är ett bra exempel på internationalisering av verksamheten. 51% av Svebuss ägs av ett amerikanskt finansföretag. Concordia Buss, ett norskt företag, äger 49%. Konstigt nog så är det intressant för multinationella bolag att gå in och ta strid om. Vi har ju både fransmän här och engelsmän som slåss om olika avtal. Men det är väl för att kunna höja lite längre fram om några år. Då är det någon som får betala de förlusterna de gör de här åren. Nu är det ju dumpning på marknaden. Det är det handlar om. Vi ser det på flygbolagen och allting. Man dumpar in sig. Och sen får ju någon betalat. Så de här konkurrenterna som går in, det är rena bemanningsföretag. Någon annan står för själva fordonet. En vagn, den kostar ju 10 gånger mer än en buss, om inte mer, exempelvis. Bussbranschen, där kan man ha egna bussar att köra med. Men järnvägsbranschen, kan man inte köpa nya lok och investera i vagnar och skriva ett 3- eller 5-årsavtal. Det finns inga möjligheter. Utan det är personalen och då är det avtalet. Det är det man konkurrerar med och ingenting annat. Det ser vi ju på länstrafiken där jag själv kommer från Småland. Det är ju länstrafiken som investerar i nya fordon. Och sen gör de upphandling på de som ska köra dem och klippa biljetter då. Man släpper ifrån sig ganska mycket makt över samhällsutvecklingen när man avreglerar på det här sättet. Och det är ju egentligen den stora konsekvensen. Man inför över hela linjen ett vinstmotiv. Och det tror jag nästan är det värsta då. Därför att de här statliga verksamheterna, Vattenfall och så vidare tidigare, de kunde ju i det svenska samhället upprätthålla en helt annan idé om att själva verksamheterna i sig var det viktiga. Någon motsvarande till Sverige finns ju, att man tänker sig att ha aktiebolag och riskföretag som driver skolor. Det har man aldrig tänkt sig i Tyskland. Och man blir väldigt, väldigt förvånad verkligen när jag berättar det för mina tyska vänner. De kan inte tro att det är sant att det ser ut som det gör i Sverige på den punkten. Och man är också otroligt förvånad över att inte Sverige har en alltäckande arbetslöshetsförsäkring. För det har man ju i Tyskland. Man kan inte arbeta i Tyskland utan vara ansluten till A-kassa som vi kallar det för i Sverige. Och det ingår i anställningsvillkoren och det delas, avgiften delas mellan arbetsgivaren och
den anställde. Och det gäller också sjukförsäkringen. Så när jag säger att vi har inte det i Sverige, och det är bara numera en liten andel, en mindre andel, en minoritet som är medlemmar i A-kassan, då tror de inte det är sant. Ja, men hur gör man då då? Och så där. Ja. Så att, det kan man nog säga att Sverige och i huvud taget liksom synen på marknad överallt har blivit mer nyliberalt än vad Tyskland är. Beträffande Frankrike så är jag inte så informerad, men där skulle jag väl tro att det är ännu mindre avreglerat än vad Tyskland är. För att det är den franska traditionen, den är annorlunda, och där jag menar, man kan ju se det bara yttre tecken som att det finns post överallt i Frankrike. Alltså, det finns i varje minsta lilla by så finns det liksom ett litet centrum med post och sånt där. När väl den här privatiseringsvågen började, så även socialdemokratiska regeringar gjorde den lite okritiskt. Men plötsligt trodde att alla saker var bra som inte just var sjukvård och utbildning, var bra att marknadsutsätta och få en konkurrenssystem kring. Och glömde bort att det finns visst den typen av produktion som inte alls är bra, som inte går att få konkurrensutsatt, utan att det blir väldigt mycket dyrare för konsumenten. Och dit hör just områdena televerk, post, kraftdistribution och eldistribution. Och där måste jag säga att jag tycker, även om en stor del av privatiseringen sköttes av den borgerliga regeringen mellan 91 och 4, det ska vi också komma ihåg, men att även om socialdemokratiska regeringar genomförde dem alldeles för okritiskt och alldeles för snabbt, det tycker jag. Så att den jag kanske är mest kritisk mot, och det jag tyckte nog så att säga att det var bristande kunskap och insikter som låg bakom att man var så osäker. Det var nog vad man gjorde på elmarknaden. Att det skulle bli dyrare för konsumenterna i slutändan, det var väl för mig väldigt uppenbart. Och det beror ju på att i grunden övergick man från en typ av prissättning där man sa att ja, de ska väl få göra vinst men inga jättevinster, till ett system som just innebär att alla de som kan ha väldigt villig elproduktion, till exempel vattenkraftverken, de gamla kärnkraftverken, de kommer att göra jättevinster, och de får göra det visst. Så att det skulle bli så, tror jag. Och mycket vad som skedde i den posten är ju också, tycker du, alla var klantigt skött om inte annat. Så att visst är mycket att avregleringsprocessen gick för snabbt, sköttes för okritiskt. I dagsläget tycker jag det är väldigt viktigt att vi också nu utvärderar oss och lär av de dumheter som vi gjorde. Och vad var bra och vad var dåligt i den processen. Man lär ju många gånger mest när man har gjort dumheter, så det finns mycket att lära.